10. På Marias arbetsplats är antalet arbetare och antalet tjänstemän 79 stycken tillsammans. Arbetarna är 25 stycken fler än tjänstemän. männen. Beskriv detta med ett ekonomiskt Kravet i A och B. Hur många arbetare och hur många tjänstemän finns det i företaget? E tillsammans då? Om ni tittar på jag ska ta en annan penna. Ska titta nu då. Eh, antalet är 79, så arbetarna plus tjänsteman. Jag har skrivit A för arbetare T för tjänsteman. Det spelar ingen roll vilken ni använder så länge ni måste berätta vad det är. Ni kan naturligtvis använda X där och Y där. Men jag valde så, så att det blir lättare för mig att komma ihåg. Alla bokstäver gäller. Eh, arbetarna är 25. Så arbetarna är 25 stycken mer än tjänstemän. Alltså tjänstemäns antalet plus 25 och är det är arbetarnas. Det här är ekohonsystem Och B. Vi skulle lösa den här. Om det här är 1 och det här är 2. Då kan vi se att den här är redan löst ut. Vi kan jag bara sätta in den i, i ettan. Så Sätt säger vi här. Sätt in eller Ersätt, det kan ni säga också. Sätt in tvåan I. i ettan. Så har vi det här är hela A och här är A också. Så har vi 25. Plus t. Är lika med. Nej. 25 plus t. Nej. Först förstår man här. 25 plus t. Det här är hela A. Och vi har en till t där. Plus t. Är lika med. 79. Så har vi minus 25 där. Minus 25 där. Så har vi 2t. Eller lika med. Vad blir det? 4. 54. Dividerat med 2. Dividerat med 2. Här har vi tjänstemännen. Hur många är de? Vad blir det? 27 stycken. 54. Så 5 dividerat med 2 är 2. Sen har vi ettan där. 14 dividerat med 2 är 7. Och den andra ska det vara här. Kan vi använda tvåan då? A är lika med 25 plus 10. Så A är lika med 25 plus 27. Där vi A måste vara 40, 52 52 stycken. Så om ni ser nu, arbetarna är 52 stycken och tjänstemän är 27 stycken. Ser du där? Nej, jag tar bort den. Jag vill inte ha det. där. där, Det ser ut som femman. Jag tar bort Så. Det får ni skriva sen själva om ni vill. Men jag tar bort den därför det ser ut som fem. Ni kommer bli bara förvirrade. Men i alla fall, arbetarna, 52 stycken. Och tjänstemän, eh, 27 stycken.